går lite högt spjuten. Då landar de lite kort och han väljer att kliva över. Det blir alltså 62.08 och en tredje plats för Joakim Ivarsson. Och är det samma kvaltider i Danmark som det är i Sverige, så har Lukas Björnvard en vecka till på sig att fixa till sin EM-biljett. Men varför inte ta den redan här i Bottnaryd idag? 67 meter behövs då. Kom igen Lukas! Lukas, får du vänta med det kastet till veckan som kommer. Här är alltså hittills dagens bästa 63.43. Det här är ju i krokarna. Kan vara något bättre. Ja, 61.75 lyder resultatet. Då är det dagens segerherre Sebastian Törngren som ska kasta sitt sista kast. Har alltså 67.65. Svaret som förbundskaptenen ville ha har väl egentligen getts redan, att knät håller. Så nu är det bara bonus om han får på ett riktigt, riktigt, riktigt långt kast här idag. För att stärka självförtroendet inför en EM-resa. Kom igen publiken, Sebastian Törngren. Hjälp honom över 70. Håller sig på rätt sida linjen. Ja, det där är en ökning. Dök ner lite för snabbt, men en ökning ska det vara. 67-65 som bäst. Och om linjerna stämmer så måste det där väl vara över 68. Visst är det 68 och 65 blir segerresultatet för Sebastian Törngren.